Nu, mina damer och herrar, ska vi prata om veckan som gick i vår nyhetspanel. Låt oss börja med frågan. Vann rätt bok? Eller författare, menar jag? Ja, det tycker jag verkligen. Litteraturpriset. Ja, jag tycker det. Jag hade hoppats på det redan för flera år sedan faktiskt. Så att, det här är tunga saker, samtidigt lättlästa faktiskt. Det är häpnadsväckande. Jag tycker det kallas för reportage ibland, men jag tycker inte det är det. Jag tycker det verkligen är litteratur i djupaste mening. Så att om man vill lära känna människor inifrån så ska man läsa det här. Erik, du var väl lite motsatt uppfattning? Vad fin du är. Ja, du är jättearg packade, men ska jag uttrycka mig så? Jaha, du kan inte uttala efternamnet. Det kunde bort trams, så att säga. Så jag har läst henne väldigt lite. Däremot så tycker jag att det finns möjligen, om man kan, alltså, jag gillar akademin, att de på något sätt sitter i ett elfenbenstorn och lyssnar inte så mycket på konjunktur och representanter och sådana saker, utan de tar det som de tycker är bäst. Så jag har läst henne väldigt lite. Jag tycker hon verkar bra. Hon har säkert liksom gjort ett intressant val, eller ett bra val. Men det är politiska tider nu. Och jag tycker det är lite cool att man fångar upp författarskap som är väldigt politiskt och verklighetsanknutet när vi lever i de här tiderna. Så att de är nog, även om de sitter i Delfinstorn, så är de nog lite... De är i sin tid i alla fall och känner lite vart det blåser och tyckte att det var... Nu ska vi belöna en genre som är viktig för att förstå vår tid. Och det är liksom ingen kärlekspoet. Och du uppskattar det valet då? Ja, eftersom jag har läst henne så lite själv kan jag inte bedöma det. Men jag tycker om att man går liksom till en genre, någon slags reportagejournalistik som ofta inte får pris. Men det är reality och det är ju häftigt. Det är ju nästan som ett Twitterflöde efter vad jag förstått av åsikter från riktiga människor. Och det är ju en verkligen i tiden och någonting som kan öka läsarintresset hos människor, vilket vi behöver göra. Och på tal om politiska val så ska ju också den norska Nobelkommittén idag klockan 11 förkunna vem som får årets fredspris. Och det är ju ett verkligt politiskt val. Det är verkligen, det har betytt mycket genom åren. Vad som har... Nu vet jag inte, det finns säkert en del kandidater, men jag skulle gärna vilja att det skulle delas ut till Läkare utan gränser, som jag tycker är en av de viktigaste insatserna hela tiden. Och nu i lördag, det var bara en vecka sedan som de blev bombade, ett sjukhus som de driver i Afghanistan, vilket förmodligen var krigsbrott. Och det är ett sätt att sätta fokus på det också, tycker jag. Nu, det här är jättefånigt, men hur väl har vi googlat det här? Vet vi att de inte har vunnit tidigare? Nej, jag vet inte det. Nej, jag slog mig plötsligt att de kanske har det. Vi borde prata om det. Under det här samtalet kommer vi att svara på det. Röda Korset har ju vunnit tre gånger till exempel. Ja, men det går ju två, så att organisationen kan få fler gånger. Jag tänkte bara säga om förlåt att jag bröt dig, Caroline, men jättekort bara. Så jag tycker att Svenska Akademin som utser litteraturpriset är inte så känslig för opinioner. De är i det här elfenbenstornet som jag försökte liksom skriva tidigare, att de tar fram det som är kvalitet, som de tycker då. Men norska Nobelkommittén, de känns lite mer som vindflöjlar. Det de håller upp ett finger och vart det blåser. De tog ju Barack Obama när han hade suttit typ ett år bara. Mer som att det här är en kul kille som blir kul om han kommer till Oslo. Otroligt besvärande för Barack Obama. Ja, och jag tror nu snackas om att man ska utse Angela Merkel och sådär. Och det är alldeles för tidigt att utvärdera hennes insatser detta svåra europeiska år. Jag tycker inte vi ska prata om enskilda personer, för den riktiga kraften som skapar fred på jorden är kapitalismen. Så jag tycker att vi kanske kan utse kapitalismen som fredsmottagare. Om det är någonting som skapar frid och fred i världen, så är det välstånd och bra relationer mellan människor. Vi kan avsluta detta samtal med att säga att Läkare utan gränser fick Nobels pris 1999, men det går ingenting som man inte kan få igen. Alltså de gör verkligen en insats som är helt otrolig tack, i mängder av länder. Vi har fortsatt gärna nästa. Sjuksköterskor utan gränser kan vi ta då, tycker jag. Ja, om någon nu Läkare utan gränser har fått det. Jag skulle nu vilja ha svar på frågan. Sjuksköterskor utan gränser, det känns ändå som en ganska viktig dag i svensk politik. Kristdemokraterna ska idag prata och de ska bestämma sig för om de ska hedra decemberöverenskommelsen eller ej. Vad tror ni? Är det dags att skrota den eller inte? Det kommer inte skrotas idag, för att jag tror ändå att de fega inom Kristdemokraterna, partiledningen, som känner stor lojalitet med alliansbygget,
De kommer att se till att det inte händer någonting idag. Däremot kommer decemberöverenskommelsen att spricka. Det är ett svårt ord det där. Mm. Dö kommer att spricka före valet 2018. Mm. Det finns starka spänningar, dels inom borgerligheten, att man vill bedriva en hård oppositionspolitik. Man är så väldigt arg på den rödgröna regeringen. Det finns också socialdemokrater som är trötta på att regera med miljöpartister. Mm. Och vänsterpartister. Och vänster. Ja, de sitter ju inte i regeringen då, men jag förstår vad ni menar. Men det kan ju vara så att det finns, alltså det helt enkelt, det finns, om decemberöverenskommelsen skulle spricka, då får vi troligen en socialdemokratisk enpartiregering, minoritetsregering, som kommer att försöka lite mer göra de blocköverskridande lösningar som Stefan Löfven pratade om före valet. Mm. Det kommer passa högersossar, det kommer passa också många borgerliga som kan bedriva en tydligare oppositionspolitik, men också sluta överenskommelser om vissa sakfrågor. Och att det ska hålla till 2018, den här överenskommelsen, det tror jag helt enkelt. Kan du tippa lite senare? Naturligtvis. Mm. Nej, men den borde ju aldrig ha uppkommit. Det var ju ett desperat behov av att lösa en situation som hade gått överstyr. Men det har verkligen varit negativt för svensk politik. Vi behöver få tillbaka passionen och tron på sin egen vision och sin egen dröm om vilken typ av politik man vill driva. För vad som händer nu är att allianspartierna går ut och så lägger de lite reformer och sitt eget budgetförslag och så låtsas man. Alltså det blir fake. Någonstans där inne så känner man att det spelar ingen roll vad vi gör, för vi kommer ändå att släppa igenom en röd-röd-grön politik som vi definitivt inte tror på och som inte är bra för Sverige. Så detta har ju drivit Sverige till en ytterlighet. Det har inte skapat lugn och ro i mitten, det har skapat en ytterlighet. Och där vi, som Erik säger, behöver mittensamarbeten istället. För jag tror att om man slopar dö, kommer det att kicka igång kreativiteten hos våra politiker. Alla går ju så här, vi ska hedra överenskommelsen och det finns ju inget alternativ. Och vad tycker du då man ska göra istället? Men det här är smarta människor. De kommer att hitta ett sätt att lösa det här. Hur har de tjänat eller förlorat på detta? Ja, men får jag först säga ändå, jag menar, nu är två röster som verkligen säger nej till det. Jag tycker decemberöverenskommelsen är en vacker överenskommelse. Den är klar som en vinterdag när dimmorna stiger. Om man är illröd, ja. När dimmorna stiger. Jag tror att utan den så hade vi haft ett djupare kaos där också SD på något sätt hade faktiskt fått ännu större realpolitisk makt. Vad vi upplevde efter förra valet, det var helt enkelt att den traditionella borgerligheten gjorde sitt sämsta val i modern politisk historia. Det rödgröna blocket gjorde ett lite bättre val, men inte något jättebra val heller. Nej. Och ska Sverige kunna regeras utan stora kriser i en tid som är otroligt tumultartad, så tror jag att den här överenskommelsen är nödvändig. Men de som står nu på Kristdemokratiska tinget här och pratar om att säga nej till det här, de är beredda att störta hela svenska systemet här in i system. Men störta systemet, nu får du och du tillhör dem. Du svarar på fel fråga. Frågan är om den kommer att hålla. Du tycker om den, men jag tittar i kristallkulan och säger att den kan inte hålla. För det finns en massa spänningar som detta kommer att lösas. Jo, men den håller så länge de stora partierna håller. Det är klart att du vill att den ska hålla. Det finns bara en, som väljaren uppfattar, ett enda oppositionsparti, och det är Sverigedemokraterna. Decemberöverenskommelsen gynnar det parti som alla andra partierna tycker väldigt illa om. Vi har en otroligt svag regering. De har inte gjort någonting åt de kriser du pratar om. De sitter och säger det är svenska folket måste ställa upp alltså, nu. Men själva gör de ingenting. Ja. Sannolikheten att det kommer spricka idag kanske det är 7-8 partier som sagt att de tänker rösta emot överenskommelsen idag. Men och när kommer det här uppluckringen ske då? Våren 2017 spricker. Jag tror inte att det är så, därför att vi har en realpolitisk situation som är mer krånglig än någon gång sedan 20-talet. Därför behöver vi mittensamarbete. Och därför tror jag att den här överenskommelsen kommer faktiskt att hålla tiden ut, även om ett och annat småparti väljer att ta avstånd från det. För det spelar nämligen ingen roll. Om flera av de stora partierna håller på det, då kommer det att fortsätta. Men Folkpartiet kommer att ha landsmöte, Moderaterna har möte nästa vecka. Inom de partierna finns det också kritik mot den är skriven så att den ska hålla. Partiledarna är ganska bra. Ja, den är skriven så att den ska hålla till 2022. Ja, det är helt barockt. Ja, det kommer inte gå. Nej, vi vet ju inte i för sig. Men... Kära kamrater, i vilket fall som helst så önskar jag er en underbar helg. Ja, ja, det är bra. Visst var det ett uppfriskande samtal? Ja, det tycker jag. Tack för det. Tack så mycket.